Idag lever uppskattningsvis 36 miljoner människor i världen med demens. Denna siffra väntas stiga till 115 miljoner 2050. Den vanligaste orsaken till demens är Alzheimers sjukdom, som drabbar både anslutningarna mellan hjärncellerna och själva hjärncellerna. Så småningom uppkommer symptom på demens som blir värre med tiden. Ett typiskt första symptom är minnesförlust, men språket, förmågan att utföra vardagsaktiviteter och känslor påverkas också. Men medan befintliga läkemedel främst fokuserar på att behandla symptomen på Alzheimers demens är forskare nu hoppfulla om att hitta ett mer övergripande botemedel. Förändringarna i hjärnan vid Alzheimers sjukdom kan upptäckas årtionden innan symptomen uppkommer. Forskare tror att tidig intervention och förebyggande innan symptomen uppkommer kan vara ett mer effektivt sätt att tackla sjukdomen. 2015 gick dussintals privata och akademiska institutioner samman för att skapa forskningsprojektet EPAD, European Prevention of Alzheimer's Dementia. EPAD kommer att skapa ett stort register som omfattar hela Europa över personer som redan deltar i olika nationella eller regionala forskningsstudier. Tusentals kommer att inbjudas till EPAD-kohortstudien för standardiserade tester och långsiktig uppföljning. Deras bidrag kommer att hjälpa forskare att få djupare insikter i faktorer som bidrar till Alzheimers demens. Och identifiera de tidigaste förändringarna i hjärnan decennier innan demens utvecklas. Om en EPAD-deltagare visar tidiga förändringar i hjärnan som tros vara relaterade till Alzheimers sjukdom kan han eller hon inbjudas till EPADs speciella adaptiva kliniska prövning. Traditionella kliniska prövningar fokuserar oftast på endast ett läkemedel. Detta läkemedels prestanda jämförs sedan med en inaktiv substans, som även kallas placebo. EPADs anpassade prövningar använder emellertid en mer effektiv metod. De jämför fler läkemedel parallellt med en gemensam placebo. På så sätt kan vi lära oss mycket snabbare vilken behandling som fungerar och vilken som inte fungerar. På detta sätt kan ineffektiva läkemedel identifieras snabbare och tas bort från programmet. Nya läkemedel kan läggas till prövningarna när som helst. Även kombinationer av läkemedel kan testas. Deltagarna tilldelas slumpmässigt antingen placebo eller ett av flera nya läkemedel som utvecklats för att förhindra eller fördröja debuten av Alzheimers demens. Med denna metod har EPAD-deltagare en högre sannolikhet att få en aktiv behandling snarare än placebo. Flexibilitet och effektivitet i EPADs prövningsplattform är nyckeln till att hitta ett effektivt läkemedel. Hoppet är idag större än någonsin. 37 hängivna partner är engagerade i att övervinna Alzheimers sjukdom. Intresserad? Besök vår webbplats och följ oss via Twitter eller Facebook för att hålla dig uppdaterad om våra senaste nyheter. Tack!